Hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till Sagosverige. Idag ska vi prata om något som vi svenskar har en väldigt lätt komplicerad relation till. På vintern ser vi den nästan aldrig och vi saknar den så mycket att vi nästan blir galna. På sommaren älskar vi den så mycket att vi ligger platt på marken i timmar bara för att känna dess strålar. Vi ska prata om vår egen stjärna, livets källa och anledningen till att vi inte fryser ihjäl här uppe i norr. Vi ska prata om solen. Tänk er en gigantisk boll av brinnande gas. Så stor att du skulle kunna få plats med 1 miljon jordklot inuti den. Den är inte bara en lampa i taket, den är en kärnreaktor som skriker ut energi, skickar iväg solvindar som kan släcka ner hela städer och som har fläckar stora som planeter. Är ni redo att bli bländade av 12 heta fakta om vår närmaste stjärna? Ta på er solglasögonen och solskyddsfaktor 50, för nu lyfter vi mot centrum av solsystemet. Fakta 1. Solen är en gigantisk kärnreaktor och den äter sig själv. Vi börjar med det mest grundläggande. Vad är solen egentligen? Det är inte en brasa som brinner med ved. Nej, det är en pågående kärnexplosion. Inne i solens kärna är trycket och temperaturen så extrem, cirka 15 miljoner grader, att väteatomer krossas mot varandra och smälter ihop till helium. Det kallas fusion. Varje sekund omvandlar solen 600 miljoner ton väte till 596 miljoner ton helium. Vänta nu, vart tog de sista 4 miljoner tonen vägen? De blev till ren energi. Det är den energin som värmer din rygg en julidag på stranden i Skåne. Solen äter alltså upp sig själv för att hålla oss varma. Tack solen. Fakta 2. Den är 99,86% av allt. Om du tar hela solsystemet, alla planeter, Jupiter, Saturnus, jorden, alla månar, alla asteroider, alla kometer och allt damm och lägger det i en vågskål. Och sen lägger du solen i den andra vågskålen. Vet du vad som händer? Solen väger 99,86% av alltihop. Allt annat, inklusive oss, Mount Everest och Jupiter, är bara smulor som blev över när solen bildades. Vi lever bokstavligt talat i resterna av solens byggarbetsplats. Det sätter saker i perspektiv, eller hur? Vi är ganska små. Fakta 3. Det tar tusentals år för ljuset att komma ut. Här är något som får hjärnan att snurra. Ljuset, fotonerna, som skapas i solens kärna, reser med ljusets hastighet, eller hur? Men det är så trångt inne i solen att fotonen krockar med atomer hela tiden. Den studsar fram och tillbaka som en kula i ett flipperspel. Det kan ta mellan 10 000 och 170 000 år för en foton att ta sig från kärnan upp till ytan. Men när den väl kommer loss och flyger ut i rymden, då tar det bara 8 minuter och 20 sekunder för den att nå din näsa här på jorden. Så ljuset du ser idag är egentligen gammalt ljus som skapades under den senaste istiden. Fakta 4. Solen låter, men du kan inte höra det. Solen är inte tyst. Den är en bubblande, kokande gryta av plasma. De enorma rörelserna av gas och ljudvågor inuti solen skapar ett konstant dån. Om rymden hade haft luft så att ljudet kunde färdas till jorden, skulle solen låta som ett konstant dånande jetplan, dygnet runt. Vi skulle alla vara döva. Det skulle vara ungefär 100 decibel här på jorden, trots att solen är 150 miljoner kilometer bort. Tack och lov är rymden vakuum, så vi slipper ha hörselskydd på oss hela livet. Fakta 5. Solen har fräknar som är kallare, men ändå supervarma. Ibland får solen mörka fläckar, så kallade solfläckar. De ser svarta ut på bilder, men det är en optisk illusion. De är egentligen bara lite kallare än resten av ytan. Kallt är relativt här. Solens yta är cirka 5500 grader varm. En solfläck är bara cirka 3500 grader. Eftersom den lyser mindre starkt än omgivningen ser den mörk ut för oss. Men om du kunde plocka ut en solfläck och hänga den på natthimlen ensam, skulle den lysa starkare än fullmånen. Dessa fläckar orsakas av magnetfält som trasslar ihop sig och hindrar värmen från att komma upp. Ju fler fläckar, desto mer aktiv är solen, vilket leder oss till nästa fakta.
Fakta 6. Solen nyser på oss och det skapar norrsken. Solen är inte en stilla lampa. Den är humörsjuk. Vart 11:e år ungefär går den in i solar maximum, då den är extra aktiv. Då kan den få utbrott, solstormar, där den kastar ut miljarder ton plasma och strålning rakt ut i rymden. Det kallas coronamassutskastningar, CME. Om en sådan nysning träffar jorden skyddas vi av vårt magnetfält. Men partiklarna leds ner mot polerna och krockar med atmosfären. Resultatet? Norrsken. Så när du står i Kiruna och ser himlen dansa i grönt tittar du egentligen på solens spott som brinner upp i luften. Vackert, eller hur? Men det kan vara farligt också. En riktigt stor solstorm kan slå ut satelliter, GPS och elnät. År 1859, Carrington-händelsen, var stormen så stark att telegrafledningar började brinna. Om det hände idag skulle vi kanske bli utan internet i veckor. Mardröm. Fakta 7. Solen är medelålders och har en midlife crisis. Vår sol är ungefär 4,6 miljarder år gammal. Det betyder att den är ungefär halvvägs genom sitt liv. Den är en gul dvärgstjärna. Den har bränsle för ungefär 5 miljarder år till. Vad händer sen? Den kommer inte explodera som en supernova. Den är för liten för det. Istället kommer den att svälla upp och bli en röd jätte. Den kommer bli så stor att den sväljer Merkurius, Venus och kanske till och med jorden. Havet kommer koka bort och bergen smälta. Men ta det lugnt. Det är 5 miljarder år kvar. Vi har gott om tid att hitta en ny planet eller bygga ett riktigt bra solskydd. Efter jättestadiet kommer den att krympa ihop och bli en liten, het vit dvärg, stor som jorden men tung som en stjärna. En pensionerad stjärna som sakta svalnar i mörkret. Fakta 8. Solen roterar olika fort, den är en vätska. Jorden är fast, förutom lavan inuti. Så Nordpolen och ekvatorn snurrar runt på samma tid, 24 timmar. Men solen är en boll av gas och plasma. Den snurrar snabbare vid ekvatorn än vid polerna. Vid solens ekvator tar ett varv ungefär 25 dagar. Vid polerna tar det 35 dagar. Tänk dig om din mage snurrade snabbare än ditt huvud. Du skulle bli helt snurrig. Det är denna skillnad i hastighet som gör att solens magnetfält trasslar in sig i sig självt som gummiband, går sönder och skapar solfläckar och solstormar. Fakta 9. Solen tappar vikt hela tiden. Kommer ni ihåg att solen omvandlar massa till energi? Det betyder att solen blir lättare för varje sekund. Den tappar ungefär 4 miljoner ton massa per sekund bara genom ljuset. Dessutom blåser den bort material genom solvinden, cirka 1,5 miljoner ton per sekund. Ska vi vara oroliga? Nja. Solen är så ofattbart tung att den under hela sitt liv bara kommer tappa någon procent av sin massa. Så den kommer inte försvinna. Men dess grepp om planeterna, gravitationen, blir pyttelite svagare med tiden. Så jorden driver sakta bort från solen, några centimeter per år. Fakta 10. Atmosfären är varmare än ytan. Ett mysterium. Här är något som forskarna kliar sig i huvudet över. Solens yta är 50-2500 grader. Men om du åker upp i solens atmosfär, koronan, den där spretiga glorian man ser vid solförmörkelser, så är temperaturen plötsligt 1-3 miljoner grader. Det är som att gå bort från en lägereld och upptäcka att det blir varmare ju längre bort du kommer. Det borde inte vara så. Forskare tror att det har med magnetiska vågor, alfvenvågor och små nanoflares, små explosioner, att göra. Men det är fortfarande ett av solsystemets stora mysterier. NASAs sond Parker Solar Probe flyger just nu genom koronan för att försöka lösa gåtan. Och den måste tåla extrem hetta. Fakta 11. Solen är vit, inte gul. Fråga ett barn vilken färg solen har och de ritar en gul cirkel. Men det är faktiskt fel. Solen avger ljus i alla färger, regnbågens spektrum. Och när man blandar alla färger får man vitt. Om du åkte ut i rymden och tittade på solen utan att bli blind skulle den se bländande vit ut. Anledningen till att den ser gul eller orange ut från jorden är vår atmosfär. Luften sprider bort det blå ljuset, därför är himlen blå.
och kvar blir de gula och röda tonerna. Vid solnedgången måste ljuset gå genom mer luft, så då ser solen röd ut. Men tekniskt sett är solen en vit stjärna som vi ser genom ett gult filter. Fakta 12. Vi kretsar faktiskt inte runt solens centrum. Vi lär oss i skolan att jorden snurrar runt solen. Men egentligen snurrar allt, solen och alla planeter, runt solsystemets gemensamma tyngdpunkt, som kallas barycentrum. Eftersom Jupiter är så enormt tung drar den i solen. Det gör att tyngdpunkten ibland ligger lite utanför solens yta. Solen står alltså inte still, den wobblar lite i en liten cirkel på grund av Jupiters gravitation. Det är som när en pappa snurrar runt med ett tungt barn i armarna. Pappan måste luta sig bakåt och snurra lite han också. Solen dansar med sina planeter. Och en liten bonusfakta för oss i Norden. Fakta 13. Solen är anledningen till att vi kan bo här. Utan Golfströmmen, som drivs av solens värme som sätter igång vindar och strömmar, skulle Skandinavien vara lika kallt som Grönland eller norra Kanada. Solen är motorn i hela vårt vädersystem. Dessutom, på sommaren i norra Sverige går solen aldrig ner. Midnattssol. Det beror på att jordaxeln lutar mot solen. Vi får gratis soltimmar dygnet runt i några veckor. Det är därför svenska jordgubbar blir så söta. De får sola dygnet runt. Så, mina vänner, nästa gång ni känner solen värma ansiktet en kall vinterdag, eller när ni klagar på att det är för varmt i juli, tänk på vilken otrolig kraftkälla det är. En wobblande, vit, kärnexploderande, sjungande stjärna som ger oss allt liv. Vilken fakta tyckte ni var häftigast? Att ljuset tar 100 000 år på sig att komma ut? Eller att solen blir lättare hela tiden? Skriv i kommentarerna. Och du, titta aldrig direkt på solen. Inte ens för att kolla om den är vit. Det är farligt för ögonen. Titta på våra videor istället. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera på Sagosverige. Vi ses i nästa avsnitt. Då kanske vi åker till månen. Ha det bäst i solskenet.